olika meningar med illustrationer för SFI, svenska för invandrare. Vi i B-kursen läser om Katarina, Jakob och Birgit. Katarina och Jakob är kompisar. Jakob bor i Stockholm och Katarina vill flytta dit. Jakobs mamma Birgit ska flytta till ett äldreboende, så Jakob ska hyra ut hennes lägenhet. Katarina kommer dit och tittar på lägenheten. Hon och Birgit sitter och pratar och tittar i ett fotoalbum från när Jakob var liten. De fikar och Birgit visar Katarina runt i lägenheten. Jakob är väldigt förtjust i Katarina och Katarina är förtjust i Jakob. Katarinas hjärta dunkar hårt när de stiger in i hissen i Birgits hus. Här är vardagsrummet. Som du ser är det stort och luftigt och har fönster åt två håll. Fönster åt ett håll och ett håll. Fönster åt två håll. Det här fotot är från vår sommarstuga. En sommarstuga. Ett litet hus på landet dit man åker på sommaren eller kanske över helgen. Här är en gungställning. Det här fotot är också från vår sommarstuga. Det är Katarina och Birgit som sitter och pratar och tittar i albumet. Här är också en sommarstuga och lite träd, blommor, en bänk att sitta på. Solig sol, solen skiner och lite moln. Och en liten fågel, eller är det kanske Superman? Vi brukade sitta ute under den stora björken. Sitta ute, inte i huset. Och här är en stor björk och en björk. Det är ett speciellt träd som är vanligt i Sverige. Vet du, vi brukade sitta ute och måla tavlor. Hon målar tavlor, en tavla, ett staffli. Hon är konstnär. Och här är det fin natur med träd och kanske en liten bäck. Jag tror Jakob gick ut dit och tog en kopp kaffe. Han gick ut dit. Han gick till köket. Om han kommer till mig så kommer han hit. Hit och dit. Vi brukade sitta ute och måla, Kerstin och jag. De målade olika tavlor utomhus. Titta här, Katarina. Här är ett foto från landet. Utanför centrum. Inga stora vägar, små vägar. Mycket natur och mycket grönt på sommaren. På vintern hoppas vi att det är snö. Det här är Jakob när han är nyfödd. En liten bebis, en arg bebis, skriker. Birgits katt Elvis sitter och njuter i solskenet. Han reser sig upp och hälsar på Katarina. Miau, miau. Hon klappar honom och tänker, herregud, vilken stor katt. En stor tjock katt. Sitter i solskenet.
men det ser lite mörkt ut här, men det gör ingenting. Solen skiner, katten njuter, tycker det är skönt och fint och härligt. Kaffet är klart, ropar Jakob. Det är underbart. Kaffe är gott. Åh, vilka goda bullar. Bullar, plural. Men om vi tar bort två bullar så är det bara en bulle. Åh, vilken god bulle blir det om det bara är en bulle. Åh, vilken god bulle. Jag älskar att sitta här på balkongen och titta på vattnet och båtarna. Balkongen, vattnet, båtarna som seglar förbi. Härligt. Nå, Katarina, vad tycker du om mammas lägenhet? Vill du ha den? Den är fantastisk, men jag måste prata med min familj. Många lägenheter i ett hyreshus. Första våningen, andra våningen, tredje våningen och porten. Han, alltså Jakob, måste fundera på sitt liv. Han kan inte sluta tänka på Katarina. Han tänker på Katarina. Kanske är han inte bara kompis med henne. Han kanske vill något annat.